Excellent. Då ska vi se. Då är det dags att spela in trummor till vårt första album. Spännande. Va? Det är nöjd. Oj. Fan, de har en hängmatta nu. Fräscht. Tycker jag är riktigt fräscht. Det är fräscht. Men, ska jag dra på den då så får du känna lite, eller? Mm. Det här är första låten. Det ska vara exakt så här. Super nice, super nice. Ja, det skulle bara. Där har vi herren, skapelsen. Snygg tröja. Ja. Fucking Def Leppard, man. Oh yeah. Jag har inte haft den på 5 år, tror jag. Ja. Still fit. Den är lite tight, alltså. Ja. Jävlar. Om ni var med i Harry Potter, skulle man kunna säga att ni hade tillhört Gryffindor då? Är det dags att sjunga, Tobbe? Någonting ska man köra upp i näsan när man spelar in rockplatt. Ja. You're creeping vicious, my lady.